förstår inte vart Karl-Göran tog vägen. Vart tog han vägen? Du, det är klart att han kommer. Jag menar, han ska ju i alla fall serenada för Greta. Ja, men glöm inte att vi ska serenada för Vivan också. Vivan är min, förstår du? Lika mycket som min, ja. Hörru du, när det gäller Vivan har du ingen chans. Hörru du, vore det inte lika bra att hon fick välja själv vem av oss hon vill ha, va? Då blev det ett lätt val för henne. Är du bra stor i läppen, du? Du vet inte hur mycket Vivan älskar mig, du. Oj. Vad är det med det? Nej, det är inget speciellt. Jag bara står och tänker sig. Tänker? Hörru du, Fabbe, bli inte arg om jag frågar en sak. Nej då. Hörru du, du sa att du tänker. Ja. Gör det ont? Hörru du, passar du? Så inte möblerar om nian på dig och bralla. Sluta bråka nu. Ja, men han håller ju på hela tiden här, va? Samla ihop er nu så kan vi börja med Greta. Okej? Okej. Okej då. En, två, tre. Men grabbar, du är kär i kexet, va? Jag kan hoppa upp och sätta dig på att jag är vansinnigt. Du, ja. Jag är också kär. Är det det? Du är inte rädd att Gösta kommer att slå dig ur bredan, inte va? Gösta? Ja. Han ska bara våga. Spackla igen ögonen på han. Hurra. Nej, kör igång nu, grabbar. Okej, en, två, tre. Dagen dör och ängens blomst ser sluta sina knoppar. Fågelsången tystnat, knappt ett löv tycks röra sig. Solens sista stråle färgar tallens stam i koppar. När i stilla skymningsstund jag sjunger här för dig. Ack älskling, öppna ditt fönster en enda kort minut och säg att du min kärlek vill besvara. Ty enligt gammalt mönster, likt riddan absolut, för dig jag håller här min serenad. I dessa när vill för dig jag ömt förklara den ljuva kärlek som mitt hjärta när för dig. Så om du öppnar ditt fönster en enda kort minut, då vet jag att du älskar mig. Vad tjusigt! Godnatta och sov så gott, Greta. Nu grabbar, nu ska vi serenada för Viva, min lilla guldviva. Hon är inte ens din, Vicke. Jo, du ska se när hon öppnar fönstret och ler mot mig, förstår du. Sätt igång då, grabbar. Okej då. En, två, tre. Nattens skuggor synas tystna mer och mer i nejden. Det är bara jag liksom ett fån står ensam kvar. Därför om du har en kyss till översåge mig den, du ska säkert få den åter om ett par tre dagar. Häng med nu grabbar. Ack älskling, öppna ditt fönster en enda kort minut och säg att du min kärlek vill besvara. Gammalt mönster, lik riddan absolut, för dig jag håller här min serenad. Min serenad. I dessa tårer vill för dig jag ömt besvara den lilla kärlek som mitt hjärta när för dig. Sankadig, sigadig. Som du öppnar ditt fönster en enda kort minut, så vet du att jag älskar dig. Ja, ser du? Det var din lilla guldviva det. Jag tyckte mer att det såg ut som kärringtand.
Hör du, du kan dra åt helsike du. Ja, gå före du som känner vägen. Hör du, akta dig innan du åker på en propp. Hör du, din gamla ångmaskin. Släpp på trycket lite så du inte spricker, va? Ja, det är du, det är du. Mm. Oskar, vet du vad jag drömde i natt? Nej. Men jag vet om en liten stund, för då har du talat om det för mig. Du, jag drömde att du och jag skulle provspela för musikaliska gänget, va? Ja. Och så säger Fabbe så här, grabbar. Många är då kallade, men få är utvalda, men är förbaskade, men inte ens kallade. Sa han det? Ja, i drömmen alltså. Ja, ja. Ja, jag hoppas att du inte är sanddrömmare, hör. Nej, jag tror inte de vill ha oss med, du. Ludde, de skulle bara våga spola oss. Ha, så ni har redan kommit. Ja, god dagens målarmästaren. God dagens, god dagens. Hej, Javar, hej, hej. Ja, många är att kalla det. Sa du många är att kalla det? Ja, det gjorde jag. Det visste jag, vi skulle få så fina medlemmar. Nej. I musikaliska gänget. Nej, varför har ni inte berättat det här för nu? Jag trodde du var helt omusikalisk, farsan. Jaha. Och vad skulle du ha fått din musikaliska ådra ifrån då, om inte från mig? Ja, vi är fantastiska på den här gården. Musikaliska gård skulle vi kanske kalla oss i fortsättningen istället för musikaliska gänget. Ja, vad ska ni ta för något? Ja, det här kommer ju i alla fall att gå på väggarna, så vi tänkte dra stegen. Ja, just det. Ja, stampa in det. Ska vi höra, grabbar. Ja. Så tar vägen upp för stegen till hennes fönster, där hon står och väntar på fönstret, väntar, ber mig gå in. Jag möts av famnen, vackra namnen i litet mönster, som Amor lanserat jämt när han ser att kärlek är blind. När Amor ställer och styr så underbart dyr, då var min ute så kort är denna vår natt. Vi märker snart att det ljusnar ute. Då är det jag som tar vägen ner för stegen från hennes fönster. Och när jag mig vänder, hon mig sänder en kyss. Ja. Ja, grabbar, vad... Vad ska vi säga om det här då? Ja, vad ska man säga om det här egentligen? Ja. Jag menar, det fordras ju faktiskt vissa kvalifikationer att komma med i musikaliska gänget. Tack, det räcker, vi hajar skäsen. Ja, att målarmässan brukar ta ton ibland, det vet vi. Ja. Men sådana här toner har han aldrig tagit för. Var det så dåligt? Ja, det är klart att om ni håller till när det... Det är mangelbon och inte stör, så är det väl okej. Stänger dörren. Ja. Vet ni om mangelbon? Det vet ju hela Söder. Ni behöver inte vara oroliga, grabbar. Vi lämnar tillbaka instrumenten imorgon dag. Ja. Men det lär inte bli något kortspel i det här köket redan efter. Kom ihåg det! Ni behöver inte passionera ut det här på stan, va? För det är onödigt att Sofie och Gösta får reda på det. Och framförallt inte Vivan, så hon får vatten på sin kvarn. Nej. Inga ord efter oss. Lita på det. Tystnad. Ja. Kom, Oskar. Vi går in till mig, du. Bjuder du på en borst? En? Ja. Tänt var det här! Bra. Varsågod. Tack. Tjenare. Nej, vänta nu ett tag. Vi är inte klara än. Alltså, räcker det inte med den jäkla avhyvlingen vi redan har fått? Då kan vi låta oss tala till punkt, va? Så, vad är det mer ni vill säga då? Ja. Välkomna i gänget! Ja.
duger vi? Får vi vara med? Ja. Alla får vara med. Alla som kan hålla takten och bor i 57an. Varför sa ni inte det med detsamma hålla på jäklas på det här viset? Jag vill bara retas lite. Vilka jäkla retsticker, va? Ja, men nu när ni är medlemmar i musikaliska gänget, va? Då kan vi väl dra en låt tillsammans. Ja, nej, just det, klart, ja, just det. Det klart. Varsågod, målarmästaren. Högsäte. Högsäte. Ja, ja, vad ska vi lira för något idag? Vi tar Alexander, va? Ja. Alexander. Alexanders ragtime band. Ja. Kan målarmästaren den? Om jag kan. Det är han som har skriver. Ja, är målarmästaren klar? Ja. Då ska vi se. Stampa in. Då stampar jag in. Mm. En, två. En, två, tre. Låter ju banne med lika bra som det man hör i radio. Ja. Ja, du sa något, farsan. Ja, nu skulle det smaka bra med en liten poker, målarmästaren. Ja, varför inte? Vad ska du göra? Jag ska du ta vägen? Jag måste fixa en grej bara. Okej, när går första given? Den går så fort herrarna tagit fram plånböckerna. Yeah. För idag tänker jag ta hem potten. Va? Nej, målarmästaren. Potten är min. Gin, vi ska väl spela om den först. Du vet hur nära jag var sist. Nej, jag skjuter ingen hare, Vicky Hallon. Det förstår du, har aldrig vunnit alltså någon gång. Inte vad jag kan påminna mig ändå inte. Vem vann igår när vi spelade Fia med knuff? Fia med knuff? Vad är det för larm alltså? Vet du vad du borde spela egentligen, Vicky? Svälta rev med tonvikt på svälta. Tack för de orden, glädjespridare. Är det så herrarna ska fortsätta kackla får ni gå in till er? Jag gillar fortfarande inte att lira med höns. Sitt ner! Vem är det som inte har satsat? Jag har satsat. Jag har satsat. Jag har satsat. Ja, då är det jag då. Ni säger ju det. Ja. Vad bråkar ni för då? Men, skulle inte målarmästaren ha kuperat? Jag ger fan i det här! Finns ingenting som går upp mot en liten stilla poker. Älskar. Älskar inte. Älskar. Älskar inte. Älskar. Där ser du, Vicke. Vivan, hon älskar mig. Ja. Du, ta det där om rödluvan och vargen också. När du ändå håller på med sagor. Här är du, Vicke. Stick inte upp. Här ska du se, förstår du, grabben som är, förstår du, nummer ett, förstår du, på alla sätt, förstår du. Du åker dit, förstår du, drar väl en nit, förstår du, vivan är min, förstår du. Lika mycket som din, förstår du. Hon är så rar, förstår du, helt enkelt underbar, förstår du, schysstaste flax, förstår du, nu är det dags, förstår du. Hon kysser till, förstår du, med den hon vill, förstår du, vivan är min, förstår du, lika mycket som din, förstår du. Du, Fabbe. Sticker du upp, förstår du, åker du på en propp, förstår du, kvar blir en fläck, förstår du, du är putsväck, förstår du, mallig som fan, förstår du, får ett par kram, förstår du, vivan är min, förstår du, lika mycket som din,
Förstår du? Du, fan. Rör inte mitt, förstår du? Akta dig för shit, förstår du? Det säger bom, förstår du? Skjortan blir tom, förstår du? Ögat blir blått, förstår du? Harre förstått, förstår du? Vivan är min, förstår du? Lika mycket som din. Förstår du? Ja, jag är tjenare, Vivan. Är det kaffedags redan, va? Men hörru du, sen måste ni hjälpa mig med en sak. Ja, visst. Är det fel på slasken igen? Nej, men det är salsmattan som ska ut till vädring, för vi ska piska den, förstår du? Fru Sofie och jag. Det kan bli lilla gulle, Vivan. Ja, hejdå. Hejdå. Hej. Är det du, ballongen? Vi ska hjälpa Vivan med salsmattan. Och du kan du inte göra själv, din gammeljädda. Ser du inte att jag... Mitt uppe i slipstrykningen. Ja, du skulle slipstrykas, du, din gamla val. Ja, inte utan dig åtminstone. En sån där jädrans lutfisk. Vad sa du? Kallar du mig för lutfisk? Ja, det gjorde jag. Här har du vitsås. Mm. Ja, det har jag. Tack du. Jädrans sillmjölke.